Jag ska här beräkna strömmen genom motstånden på 15 ohm. Och det jag gör här då, det är att jag tittar i A här. Det är ju det att den ström som går ut från batteriet måste gå genom båda komponenterna. Och de här två är seriekopplade med varandra. Så jag tar och beräknar ut ersättningsresistansen här för den här. Så jag kan skriva om det här som en krets som ser ut så här då. Med ett nytt motstånd här. Och det här motståndet då är ersättning. Det kan jag beräkna genom att addera de här båda. ERS 15 adderat med 45 är lika med 60 ohm. 60 ohm sådär. Så jag skriver här 60 ohm. Sedan eftersom att jag vet att det här då är 30 volt så kan jag beräkna strömmen här i genom omslag. U är lika med R multiplicerat med I. Så strömmen är detsamma som U genom R. Alltså 30 volt genom motståndet 60 ohm. Och det här då blir 0,50 ampere. Så jag vet att strömmen genom första motståndet och strömmen genom andra motståndet är 0,50 ampere. Och då kan jag beräkna spänningsfallet över den här första komponenten med hjälp av ohmslag. Så jag får R multiplicerat med I. Motståndet är 15 ohm. Multiplicerat med strömmen 0,50 ampere. 15 multiplicerat med 0,50, det är detsamma som 7,5 volt. Eftersom att det är en spänning här. I B så vet jag spänningsfallet över den här komponenten. Eftersom att jag har en ström här i 1. Och jag har en ström här i 2. Som går i den här första komponenten. Men om jag tittar, om jag börjar i batteriets pluspol. Så går jag bara genom det här motståndet, den här komponenten, innan jag kommer tillbaks till batteriet. Alltså måste spänningsfallet här då U1 vara lika med 30 volt. Och eftersom att jag vet spänningsfallet och jag vet motståndet, då kan jag beräkna strömmen genom det här motståndet, alltså I1. Så I1 är detsamma som spänningsfallet över komponenten delat med resistansen. Så vi har alltså då 30 volt delat med 15 och det är detsamma som 2,0 ampere.